militärbasen här. Du tänker tunnlarna eller? Ja. De ligger här. Där borta? Ja. Som sagt, jag kan mäta riktigt. Jag följer dig bara. Okej. Ja, det är bra snigel. Jag hade sagt innan du skrev det så. Vi är ändå relativt ensamma i planet just nu. Ja. Jag kan passa på att hoppa. Ja, här är två till här som hoppar. Jag tror de siktar på rövhålet, ser det ut som. Nej, de siktar tunnlar. Ja, de kommer landa innan mig. Jag tar... Det är tre stycken som landar här. Nej, nej, för fan. Jag fan inte om jag har en fight. Det är två squads. Vi skiter i det. Vi lootar warehousen här borta istället. Yes. Eller husen, så kan vi vänta på dem. Till de kommer ut. Ja, förhoppningsvis har vi en bra safe zone, Hanna. Safe i kanten. Åh, jävlar har de fantar mig för tag i vapen. Jag kollar det blå huset. Ja, okej. Ska jag slå dem, skojar du? Ah, för helvete. Hallå, där är fler. Alltså, vad är detta jävla? Ussi. Jag ligger en UMP här. Jag tar den så länge. Orangerande. Vad tänker du på? Ta warehouse. Jag droppar UMPen här då. Yes. Eller jag droppar Usin till dig. Du får Usin istället. Droppa 60, ja. Droppa 60, oj. Nej, det var någon tjej, jag kan dela det då. Är det namnlock avstängt? Den är lite jobbig. Ja. 3,60 så händer det inget. De är på väg till warehouset. En snubbe säger jag. Han har inte... Han har inget vapen, ser det ut som. Jag ska skjuta han här nu. Ja, vi får rusha han nu. Nej, han får ta i vapen. Ja, du sa jag... Jag tar det blåa huset så springer du in i det andra. Han har vapen nu. Pistol. Han är på övervåningen där uppe. Han springer för livet. Jaga han. Get back here! Oh, han sitter där. Oh, jag är helt. Han hade fantom en scar. Bara till tack att ta emot. Utan ammo dock. Ta shotgunen här istället. Har du hjälm annars så ligger han? Ja då. Så ligger han AKM här för helvete.
Jag har aldrig en AKM här uppe med. Ta den. Det var synd att han fick sån jävla panik där uppe. Han bara, oh shit. Har du skott? Annars har jag... Ja, jag har 60 extra skott. Ja, jag har ett hollow. Nej, jag menar skott. Ja, jag har 90 till AKM. Ja, jag har ett mag och sen de 60. Ja, vi kan väl fortsätta mot skolan, lägenheterna. Ja. Yeah. Han var den enda som kom ifrån militärtullarna, så... Tror vi ligger rätt bra på det där. Kolla det lilla huset där då. Ja. Om jag har jobbat i veckan, yes. Jobbat måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Det blev ett sånt jävla rövarpass i fredags. Tror jag slutar vid 6:30-tiden. Jag skulle egentligen ner till Malmö. För jag slutar 3 i fredags egentligen. Men det blev till 6:30 istället. Så det blev lite övertid. Och hade jag inte behövt sticka, så hade jag lätt varit där till 10 på kvällen. Men jag ditchade mina arbetskollegor, för jag sa det att har jag sagt att jag ska sticka, då ska jag sticka. Så det var bara vi. Jag har fått hålla på AKM. Yeah. Very good. Så dealen jag gjorde med mina förmän, det var att så fort båten är ur dockan så går jag. Sen får mina kollegor klara sig själv liksom. Så jag... Alltså är det en spelare eller är det en buske där? Eller är det en sten? Nej, det är en buske. Vissa buskar i detta spelet, alltså de är farliga. Ja, det är fan sant. Nej, och sen skulle jag egentligen jobbat igår och idag. Alltså lördag söndag. Men jag hade ju sagt till förmännen att jag skulle ner till Malmö fira Valborg. Men nu sket jag i det. Men det vet ju inte de. Så... good riddance. Slapp man jobba. Ja, det var bara detta huset. Och smitt om husen där framme. Ja, kan vi göra. Kan vi nästan vänta och se var cirkeln hamnar någonstans. Ja. Eller så tar de röda husen direkt söder om oss. Det var större roll. Nej, vi tar det sen nu. Nu är vi nästan här. Man ska ha sin privacy, damn right. Damn right. Alltså, sätter man inte ner foten på det jävla stället så... då kör de över en. Lite mindre betalt, men fritid är alltid fritid. Exakt. Ja, alltså, kan jag undvika att jobba helger och kvällar och såna grejer, då gör jag fanta med det. Jag skiter fullständigt i om jag får... Alltså för det är inte det direkt bra betalt på helger heller. På det stället. Så att kan jag undvika att jobba helger och kvällar så gör jag det. Njuter hellre av fritt skott i närheten nu. Det lät som att... Har du gått in i detta höga huset? Nej, jag har inte varit i det höga. Ja, dörren är öppen. Ser du en på övervåningen? Nej, ingen på övervåningen. Ah, ingen, okej. Okay. Säkert någon som har bara varit där inne och lootat sen letat bättre på skolan i mitten. Här står en bil här så...
Det är rätt så lootat här inne. Ja. Ja, så vi går upp på övervåningen i så fall. Leo level 1 väst. Fail i närheten. Ja, jag hör den. Ja, vi ligger här. Kolla läget. Var, vilken stad i Skåne kommer du ifrån? Kristianstad. Kristianstad. Vad har du svarat, snigel? Kristianstad. Men i grund och botten så är jag från Österlen och Simonsson. Ja, jag måste fan ta mig tjockisträn. BRB. Okej, jag är tillbaka. Ser han spelare 15 grader. Två stycken. Direkt mot oss. De kommer hit. Så pika inte, skjut inte. Förrän de är i öppningen. Okej? Okay? Okej. Okay. Jag vet inte innan. Ja, inte än, inte än. Okej, okay, nu. Så vi säger. Jag går ner på nedervåningen, okej? Okay? Ja, jag stannar här uppe. Jag ja. Försöker pika en som... Han ena är död. Ser du han andra? Ja. Nej, jag ser ingenting. Han är väl längs muren. Och han är till vänster. Vänster muren, eller? Japp. Okay. Han är sprang till vänster. Ja, jag ser han. Han är vid mig. Han är död. Jag går nog helst ut på denna. Kör hårt. Oj, du fick en level 3 igen där, ja. Jajamän. Så där, ja, då har jag gått om ammen nu. Okej, snigel, ha det bra du. Ska vara full som en kastrull imorgon.
Ja, det är bra. Det är rätt attack då. Jag rör mig på huset igen. Ja. Tyckte jag hörde skott i närheten också sen. Hur många kycklingar har jag fått ikväll? Fått en kyckling. En tvåa, någon fyra, någon femma. Jag ligger och kollar söderut. Det där lät nästan som att det kom västerifrån, va? Ja, någorlunda. Mellan sydväst och väster. Så gott, snigel. Ses imorgon kväll kanske. Alltså det låter som att de skotten kommer västerifrån. Gör det inte det? Jag sitter och kollar väst. Det gör ingenting. Men hör som du ingenting? Alltså... Ja, jag hör det, men det låter som det kommer från sydväst ungefär. Okej. Okay. Är det du som springer utanför, det är det inte? Nej, det är inte jag. Kolla trappan, kolla trappan. Ja. Här är någon under oss. Försök inte röra dig. Och kolla trappan då. Kommer här nu. De är utanför. Nu kommer de in. Trappan. Jag ser hans huvud. Han kollar upp där nu. Han är där. Jag tror han ser dig. Jag rushar han, okej? Okay? Yes. Fort han rör sig. One. Vänta, gå inte nu. Ja, precis. Tänkte precis säga det. Ja, då har man nej. Ja, oh, granat, akta dig! Aldrig bra att springa så. Du blockar, alltså. Vi är rätt långt från safe zone här. Ja. 14. 10 sekunder tills vi måste röra oss. Jag ser annat här nere. Okej. Vi har en bil i garaget här. Ska vi ta den då? Ja. Jag hör steg. Utifrån, utifrån.
Ja, han är med mig. Jag lockar. Jag ser inte han, jag ser inte han. Han är inne i garaget vid bilen nu. Okej. Jag låter han ta den. Ja, du måste röra på den här. Ja. Jag tar hans painkillers och sånt här. Det ska väga så mycket. Du har en rätt bra bit att röra dig då. Ja då. Och jag klarar av det. Jag är tveksam för att du klarar alltså. Nej då, först andra vägen bara. Jag tyckte jag såg en motorcykel här innan, gjorde jag inte det? Ja, jag har gott om meds. 8 first aid, 10 painkiller och 2 energidricka. Ja, men det är lugnt. Jag kommer rätt bra på det här också sen. Stannar här och häller upp mig bra. Jag vet fan att han skulle vara i garaget där. Han trodde... Ja, jag bara hörde någon steppa så tänkte, du sa att vi skulle ta den så satt jag kvar och så blev jag på röten. Och nästa väg kommer om 45. Den lär göra ont däremot. Ja, eftersom du redan är utanför mig. Fast jag är på den slöa sidan, så... Det är bra att first aid får vara säker här. Ja, jag får göra det. Det var någon precis över kullen här. Ja, jag hör dem. Det är den tredje vägen nu. Jag är på slöa sidan så det är bra för mig. Skott på mig. Kommer från huset där, hyran. Ja, sitter i huset där, den jäveln. Jag har 4 gånger sikt, alltså. Norrifrån. Nej. Ja, det kommer till rösten. Har någon i ryggen och på berget och här borta. Jag är uppe på berget där någonstans. Ja. Byggnaden rakt framför dig med. Mm.
Var det en sån spine där vänster om dig? Lät som det. Jag undrar var den jävla är någonstans, han som sköt mig. Ja. Han är jättemånga söder om mig. Jag vill nästan ta kullen där uppe men jag har inget cover alls. Så han jävlen i huset har mig klämd om inte ringen kommer åt mitt håll. Jag väntar och ser vad... Nej, ja, jag ser. Skojar du med mig eller? Ha, han du. Någon klämde han. Ja, jag ser han. Hälsa av bra spanen. Nej. Jävlar. Vi får se om jag kan plocka den här snubbens meds. Han var där uppe på sig. Hög om den. Är den jävlen från det huset alltså? Han blir beskjuten, det är bra. Jag måste springa nu. Så, där är de. Han från hyran kommer göra ont. Ja, det är ju det. Fattar du mitt hjärta bultarna? Jo, det får jag. Fyra kvar och... Ja då. Jag har skydd där på kullen så det är... Åh, jag är safe! Så bra! Jag ser en. Det är de sist. Oh my god, detta siktet suger! Gick han till trädet? Jag sitter, nej, jag sitter där rakt framför dig väl. Var var de döda? En till. Sitter säkert i någon av de husen. Nej. Woho!
Yeah, man! Yeah, that's going han on YouTube, motherfucker! Han körde en fuling här för sig till flaggan. Gjorde han. This shit is going right up on YouTube. Så jävla härligt avslut, alltså. Oh, stream highlight. Boom, baby. That's how you do it. Tror han siktar som en kratta, för han hade lätt kunnat döda mig där, alltså. Lätt. Han hade kunnat klämma mig på två röda, men han siktar ju så jävla dåligt. Ja, han hade fördelen att börja skjuta med. Ja.